En minut. Kör upp till start. Fyrtiofem sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Startbilen är i rörelse. Det är klart för startlopp 7. STL Diamantstoet försök 4 i meeting 2. Här startar till nummer 5 Mission Beach. Och ur svängen cirka 100 meter kvar till start. Och startbilen lämnar fältet. 3 Daytona Rock öppnar bra. Det gör även 4 LaFerrari Dimanche. Där bakom även 7 Stens Retention. 3 Daytona Rock har tagit hand om ledningen. Ner som 3 på innen då. Nummer 4 LaFerrari Dimanche. Blir första häst i andra spår en bit ner för nummer 6 i JJ Another Win. På innen även nummer 1 Princess Kloster. Ur den första svängen, 3 Daytona Rock i täten. Kommer upp till baseringen 500 meter, kilometertiden är 13,7. Första häst i andra spår 6 JJ Another Win. Som kör till och med 1500 meter kvar till målet i ledarskifte. 6 JJ Another Win tar över täten. Det blir då första häst i andra spår för nummer 2 Moose Eagle. Som ger andra utvändigt till nummer 9 Summer Brice. Tredje utvändigt för 11 Rosemary Tile. Fjärde ytter 12 Donna Summer. Sista fältet återfinns duon 10 Special Top Secret 8 Special Top Model. 1000 meter har travats på 14,7. Här kommer fram i andra spår nummer 2 Moose Eagle. Körning återigen, här är det sjunde loppet. 2 Moose Eagle tar över täten med varvet till mål. Det blir ryggledaren för 6 JJ Another Win. Tredje invändigt för 3 Daytona Rock. Först i andra spår en bit ner 9 Summer Brice. På innen som 4 7 Stens Retention. Där finns 4 LaFerrari Dimanche, 11 Rosemary Tile. Strax ut på den sista bortre långsidan. Några längder till godo för 2 Moose Eagle. 1500 meter passeras på 13,5 för 2 Moose Eagle som leder med några längder när vi strax går in i slutsvängen. 6 JJ Another Winner, andra, tredje nummer 3 Daytona Rock. Fram på innen nummer 7 Stens Retention, i andra spår 9 Summer Brice försöker göra 11 Rosemary Tile. Men det är långt fram till nummer 2 Moose Eagle som leder med 300 meter kvar till mål. 6 JJ Another Winner, andra försök långt ner från nummer 11 Rosemary Tile och 12 Donna Summer. Inför upplopp 2 Moose Eagle. Ut i andra spår nummer 6 JJ Another Win. Här provar 3 Daytona Rock. 2 Moose Eagle. 6 JJ Another Win. Här kommer även via stretchen nummer 7 Stens Retention. Grepp för 6 JJ Another Win. Mellan nästa 4 LaFerrari Dimanche. Det är 6 JJ Another Win. Castles made of sand. No more guessing. No regrets. Then you came my way on a winter's day. Shouted loudly, come now and play. Can't you tell I got news for you? Sun is shining and so are you. And we gonna be alright.
Då har vi resultatet klart ifrån lopp 7. Här segrar nummer 6 JJ Another Win och Jevgeni Ivanov. Tvåa blev 4 LaFerrari de Monge, Rick Ebbinge, och trea nummer 2 Mose Eagle, Carl-Johan Jeppsson. Ordnings föll alltså 6-4-2. JJ Another Win som är uppförd av Jevgeni Ivanov och Johan Svensson. Det är Jevgeni Ivanov och Jelena Firnova som äger Jevgeni Ivanov, tränar och kör. Ivanov, JJ Another Win. Grattis. Tack. English or Swedish? English. Congratulations. Thank you. What a hell of a race. Yeah, horse was fantastically good. And the race was a little bit new tactic. But anyway, horse was good in the end and win. Tell us what was going through your head between 1200 left and to the moment that you realized that Carl-Johan Jeppsson is going to take the lead from you. Horse was never fast in the start. Always difficult to try to be in the lead, but this time I tried to go to the lead and I get the lead and very fast get the pressure from the favorite. It was a little bit hard because in the short time horse made quite too fast tempo, but she stayed strong in the end and come back and win the race. And she's 9 years old, but the feeling I got is she's better than ever. Yes, she's top shape on her career, but she's always was strong. If she's good condition, she always fight to the end. And the mother of her was the same. She was very good on the long distance and give a lot of energy in the races. And as a daughter, it takes that over. If you would describe yourself for the audience at Åby, they maybe don't know you. What can you tell us? I came from Estonia. Main city is Tallinn. My father was also track trainer many years ago, and he was as a legend in our track. So I became a trainer also. And 2001, I came first time to Sweden and start to learn more Swedish training, Swedish drivers, and owners. And I like it more and more. And when I get the chance to come and get a professional license, I took it without any thinking. How many horses do you got in your stable? I have 37 horses at the moment in Sweden, and I have 30 horses in Estonia, mostly young ones. Good luck in the future and good work. Thank you very much. Tack. Så säger Mr. Ivanov som vinner med GG, another win.